Jag kan inte göra det. Jo, det kan du visst. Du har du testat. Nej, men Pelle, jag kan ju inte ens... Alltså, vad fan... You can. Nej. Jo, jag lovar. Let's go. Jag vill inte komma ut i alla fall. Nej, men det gör du inte heller. Alltså, Pelle är ju hur hälsosam som helst. Alltså så. Jag är ju inte så hälsosam. Alltså, jag dricker ju läsk varje dag. Det blir mycket färdig mat. Jag tränar inte. Jag kan ju typ inte ens röra mig. Alltså, jag tror bara... Och han säger hela tiden, nej men vi kör enkelt och så. Alltså, det är klart att din kropp inte är redo och så. Men nej, vi ska göra pull-ups. Vem fan gör det? Andra knät. Eller jag vågar ta igång. Nej men du får inte, vänta. Jag lyfter upp dig, håll kvar knät. Ja. Alltså jag tycker man får se ut hur man vill så länge man är nöjd. Sen så om man har en kroppstyp som inte är så jättebra för hälsan. Så för mig, jag borde ju typ gå upp lite mer i vikt. Fast jag är jättefin i den kroppen jag har nu så är inte det kanske jättebra för min hälsa. Ser du? Jag hjälpte ju inte ens. Jag gjorde det. Nej, jag lovar. Jag håller bara här.